Jag tror inte Janne vet att den där förkunnelsen som föds där bland ostmackorna och legobitarna är egentligen bara en enda stor flykt från just de ostmackorna och legobitarna emellanåt. Hörrni, det är väldigt, väldigt roligt att få vara här. Ni som lyssnade till Ville i morse hörde honom berätta om hur folket tog omvägar runt Samarien. Jag tänkte att jag idag under en stund framåt ska ge mig på Danmark. Så om du kommer från Danmark eller på något vis relaterad till Danmark så vill jag börja den här stunden med att be dig om ursäkt. Jag tycker om Danmark. Jag har ett litet problem med Danmark och det ska jag strax återkomma till. Men i övrigt är vi okej. Så är vi okej, bra. Vi kan väl börja med att sätta det. Jag gillar Danmark. Med det sagt kan jag ju säga någonting mer om mig själv, kanske. Jag heter som sagt Josefina Renius, jag finns i Örebro. Jag jobbar som föreläsare och som projektledare och skribent. Jag har en anställning på Evangeliska Frikyrkan vid sidan av mitt eget företag. Jag har förmånen att få leda ett team som gör alla event som Evangeliska Frikyrkan gör. Torpkonferens och Frisomfestival och våra kongresser och annat sånt som vi sysslar med. Vi hade förmånen att få ha Joakim hos oss på Torpkonferensen här i juni. Och det här är vad ni får tillbaka. Så då får vara med. Yeah. Han tog 53 minuter på sig fast han fick 30. Så vi får se hur vi ska hämnas med det också. Men det tar vi om en stund. Jag är gift med Johan som jobbar som politiker och är väldigt engagerad i vår församling med vårt ungdomsarbete. Jag har två barn, Signe 4, Nils är snart 3. Vi är med i Manelkyrkan i Örebro som är en församling i Evangeliska Frikyrkan. Vi har under min uppväxt haft 8 stycken gospelkörer och jag är tondöv. Men jag älskar Jesus ändå. Så kan det gå. Jag tänkte att jag ska berätta för er om en semesterdag i min familjs liv den här sommaren. Egentligen bara om några timmar av en sån semesterdag. Vi fick förmånen att åka till Danmark med hela min mans familj. Vi åkte till ett nöjesfält i södra änden där av Danmark. Ni får själva räkna ut vilket. Och så hade vi några trivsamma dagar tillsammans med hela storfamiljen. Och sen ska vi ta oss från Billund, där det här nöjesfältet ligger, till Frederikshamn, där färjan går ifrån. Och på vägen ner åt andra hållet så hade vi tagit lite småvägar, vi hade stannat till och sådär. Men nu kände vi efter några dagar att nu vill vi bara bränna Europavägen upp. Vi vill hem, vi vill till färjan, vi vill till Sverige. Igen, inget ont ord om Danmark. Men vi är på väg hem. Och nu... Jag är väldigt analog. Jag känner mig lite som Papphammar här i relation till de här stora fina skärmarna. Men jag står på mig. Jag är Papphammar. Nu ska vi rita och nu ska jag försöka rita Danmark. Och det här kan gå precis hur som helst. Danmark. Jag tänker mig att Danmark ser ut... Är ni med ungefär på vad jag menar? Okej? Okay? Bra. Billund är ungefär här börjar vi ifrån. Och sen åker vi så här och så ska vi ta oss hit till Frederikshamn. Några av er vet ungefär vad jag pratar om. På vägen här så finns det massa... Århus ligger här tror jag. Ålborg ligger här. Det ligger massa små konstiga byar och städer efter vägen som jag inte ska ge mig på att uttala namnet på. Men vi tittar på kartan vilken väg vi vill åka och vi sätter oss i bilen för att dra den här vägen. Det är 270 kilometer. Det ska ta 2 timmar och 31 minuter för oss. Till saken hör att jag och min man älskar att åka bil tillsammans. Vi hittar en tid att åka när barnen kan sova. De sover i baksätet. Våra barn är ganska duktiga på att åka bil. Tack Jesus. Och min man kör. Inte för att han är en så duktig chaufför, utan för att han är en värdelös passagerare. Och det är inte för att han sitter och kör åt mig eller så, utan min man är så rastlös. Så att om han ska bara sitta i en stol i 2 timmar, då har han svarat på 17 mejl och ringt lite folk och surfat på Aftonblad. Han har gjort allt annat innan vi är framme. Men om han kör, då har han tillräckligt mycket att göra för att vi ska få till de där viktiga samtalen i livet. Jag vet inte om någon känner igen sig. Men då samtalar vi om vår församling, om vår familj, om ledarskap, vilket vi båda brinner för. Om Guds kallelse på vårt liv, både vårt gemensamma liv, men också våra separata kallelser som Gud har lagt ner i våra hjärtan. Och vi hinner samtala igenom hela livet i bilen. Det avbryts ibland av att han ser en traktor. Men i övrigt så har vi liksom
bilresan så. Så vi sätter oss här i bildande bilen på väg till Fredrikshamn och färjan. Och vi ska samtala om livet. Vi ska lyfta blicken. Men här kommer mitt problem med danskarna. De kan inte skylta. Alltså någonstans, om man ska från en relativt stor nöjespark till ett relativt stort färjeläge genom två relativt stora städer, då skulle man kunna önska av danskarna att de någonstans började skylta rätt. Jag tänker mig att redan här skulle det kunna stå Århus och redan här skulle det kunna stå Ålberg. Ålborg heter det väl. Och egentligen redan här, när det här är någon slags motorväg, så borde det väl kunna stå Fredrikshamn. Men icke! Skärpning Danmark. Hela vägen står det bara nästa lilla by. Så i 2 timmar och 31 minuter ägnar vi 2 timmar och 20 minuter åt att fundera över hur vi ska åka. Därför att det hela tiden bara är så här, nu ska vi dit. Och sen när vi har kommit dit, då ska vi dit. Det är som så här, fyll i efter numren, ni vet, när man gjorde när man var liten. Det står aldrig någonsin Fredrikshamn. Och vi vill till färjan. När vi kommer fram till Fredrikshamn 2 timmar och 45 minuter senare, för vi var inne och irrade i någon av de här små städerna lite grann, så är vi bara osams och trötta och har missat hela samtalet vi skulle ha. För vi har bara gett oss på nästa lilla by hela tiden. Och tro det eller ej, men här kommer en predikan om vägen. Och om du har varit kristen ett tag, då har du hört 150 predikningar om vägen. Om Jesus som vägen, om rastplatserna efter vägen, om vägskyltarna. Och här kommer en predikan till om vägen. Och för att göra det lite nytt så slänger jag in en färja. Det är färjan till Göteborg. Och jag vill inte på något vis säga att Sverige är himlen, för det blir en liten felaktig bild här när jag redan har talat ner Danmark. Men någonstans, mina vänner, så är det ju så att om vi börjar här så ska vi ju till färjan. Men vi får aldrig lyfta blicken ordentligt, för danskarna i det här fallet vägrar skylta till färjan. De skyltar till en massa andra små meningslösa platser som är jättefina platser. Som tar ifrån oss de viktiga samtalen vi hade tänkt ha. Och ni har redan listat ut min enkla pedagogik för den närmsta stunden. Kära vänner, vi ska med färjan. Och vi behöver lyfta blicken. Vi ägnar så oerhört mycket kraft och tid och energi åt de här små destinationerna hela tiden. Så vi missar färjan. Och jag skulle vilja prata med er en liten stund om de här byarna efter vägen och vägskyltarna vi behöver leta efter. Är ni med på det? Vi ber tillsammans först. Jesus Kristus, du som är alltingskapare, du som skapat vägnätet i Danmark också, här. Kom till oss den här stunden. Helige Ande, kom och öppna våra hjärtan. Tala till oss på det sätt som vi behöver bli talade till. Kom och möt oss på det sätt vi behöver bli mötta. Kom till varje hjärta i det här rummet just nu. Och låt oss få ett möte med dig själv, Jesus Kristus. I ditt heliga namn. Amen. Jag tänker mig att vi gång efter annan som kristna behöver påminnas om vart det är vi är på väg. Det är så otroligt enkelt i det liv vi lever med det tempo vi har att vi aldrig stannar upp och lyfter blicken för att se vart vi egentligen ska. I Efesierbrevets första kapitel så skriver Paulus: jag önskar er vishetens och uppenbarelsens ande så att ni får kunskap om honom. Han säger: jag önskar ett inre öga ljus, så uttrycker han det, så att ni ser vilket hopp han har kallat oss till. Vi är kallade till hoppet i Kristus själv. Och det hoppet får för en liten stund framöver symboliseras av färjan till Göteborg.
Men de här destinationerna efter vägen som hindrar oss att se hoppet skapar så mycket trassel i våra liv. Jag tänkte jag ska ge namn på några av de här städerna efter vägen. Och jag tänker jag börjar där det gör som allra ondast för mig själv. Den första lilla staden efter vägen här heter Lettja. Hela ordspråksbokens sista kapitel handlar om den goda hustrun. Och så räknar det upp allting som en god hustru gör. Läs gärna det här kapitlet någon gång, det är bara lite stressande. Och så slutar det med så här, den goda hustrun äter aldrig lättjans bröd. Ni vet en sak, det är jag som har gjort receptet. Jag är så lat. Jag är så fruktansvärt lat. Jag tillhör de här människorna som lägger kraft på att under 5 minuter hitta ett sätt att fiska upp fjärrkontrollen som har hamnat på golvet med foten för att jag inte orkar resa på mig och ändra kanalen. Jag tillhör de här människorna som aldrig läser boken, jag väntar på filmen. Jag tillhör de här människorna som inte går på föreläsningen. Jag låter mina kollegor köpa med sig någon liten bok hem. Där det är så här ett citat på varje sida så kan de läsa ett för mig varje dag. Och så får jag med mig någonting som jag kan slänga mig med sen. Jag är så lat. Ett riktigt bra tecken på det på tal om vad Janne pratade om förut. Är de här? Jag har en snart 3-åring hemma. Han behöver inte napp. Men vet ni vilken kraft det tar att ta ifrån en snart 3-årig människa en napp? Så istället köper jag dubbla versioner av allt. För här har vi planeten. Här har vi renen. Här har vi cykeln. Och förmodligen är det så nu att eftersom jag har dem här så har min man ett krig där ute någonstans. För att just cykeln borde vara någon helt annanstans just nu. Så jag köper dubbla av allting för jag är för lat för att lära honom att han inte behöver napp. Och lyssna nu noga på mig. Om du sitter här inne som just nu lever i stress. Självpåtagen eller av andra pålagda i stress. Som är på riktigt, som är destruktiv och som är på allvar. Så talar inte jag till dig just nu. Jag vill inte lägga sten på börda i det du står i. Men några andra av oss, vi som fiskar efter fjärrkontrollen med tårna. Vi måste sluta vara lata. För vi ska med färjan. Vi har liksom inte tid. Vi kan inte hålla på och fiska med tårna längre. Skylten vi behöver leta efter här tror jag heter rutiner. Det finns en vägskylt efter kanten här som handlar om rutiner. Vilka rutiner skulle du behöva skapa i ditt liv för att komma ur din lättja? Oh my, om jag kastar sten i glashus här just nu. Ett enkelt exempel för att fortsätta på vägliknelsen. Någon skulle kunna säga när jag och min man inte hittar vägen till Fredrikshamn. Ni vet att ni har en GPS på telefonen, va? Och det vet vi ju. Det är bara det att varje gång den där rösten säger någonting så bryter den musiken jag har på. Och jag vill inte det. Så jag stänger av den. Och det är den billigaste och enklaste liknelsen. För hur ofta låter jag det vara så tyst så att Gud kan tala in i mitt liv? Hur mycket rutiner skapar jag för hur Gud kan tala in i mitt liv? För bönen, för andakten. När tar jag hand om mig själv och min egen hälsa? När tar jag hand om mina relationer? Vad har jag för rutiner? Krasst. Min snart 3-åring skulle behöva lite rutiner om man ska bli av med de här. Jag avskyr ordet rutiner. Men en av de sakerna som hindrar oss från att nå färjan i tid är att vi inte tar tid för vårt andliga liv. Vi irrar runt i de snabba lösningarna istället för att faktiskt sätta oss ner och ta den tid vi behöver ta med Gud. Hur startar du din dag? Hur mycket bön får du plats med på en dag? Bill Hybels har sagt, you're too busy not to pray. Och jag talar i allra högsta grad till mig själv just nu. Vilka rutiner behöver du göra upp med ditt liv? Du som liksom jag irrar runt i Lettjans lilla by.
Fundera igenom dem för dig själv just nu. Skriv ner dem om du behöver. Viska dem till grannen som kan hålla dig ansvarig. Skaffa dig rutiner. Nästa by som vi kommer till här, som är faktiskt en storstad i det här landet Sverige, handlar kort och gott om självuppfyllandet. Självuppfyllandet har blivit en sjukdom, inte minst i västvärlden. Jag hade förmånen att vara här på en kvinnofrukost under våren, och då berättade jag om en grupp jag är med i sociala medier där kvinnor stöttar varandra. Jättefin grupp. Det finns väldigt mycket uppmuntran och kärlek och uppbyggelse till kvinnor emellan i den här gruppen. Men det finns också ett återkommande tema av konstant längtan efter självuppfyllelse. Och jag läste ett inlägg från en kvinna där som skrev så här: det enda jag vill är att leva för mig själv. Men när jag gör det känner jag mig så tom. Hjälp mig, vad ska jag göra? Här, vänner, är kyrkans största möjlighet. Predikaren säger tomhet, allt är tomhet. Och det gäller i allra högsta grad idag. Vi står mitt i vår rikedom och skriker om tomma hjärtan som jagar efter självuppfyllelse. Vi jagar efter att ständigt få nya kickar, komma ett steg till, komma lite högre på statuslistan. Det här är inget nytt för oss. Jag var ganska sen med att få barn, vilket är fantastiskt. För jag har både en 40-årskris och är inne i en småbarnsperiod enligt alla reklamkanaler som finns. När jag går in på något sociala medier så får jag både tipsen om hur jag ska få mer egen tid och hur jag ska bli av med mina gråa hår samtidigt. Och jag tror inte minst som kvinna faktiskt att det krävs lite jobb för att fäkta undan allt det som berättar för dig hur mycket du ska uppfylla dig själv. Jag tror att det krävs lite kraft för att säga nej när hela din omgivning vill prata om nästa steg i ditt eget livspussel. Tänk om det högsta goda inte är att jag får ordning i min trädgård. Och hör mig igen. Det här kan vara en ganska trevlig stad. Självuppfyllelsen här, det är nog rätt mysigt där ganska ofta tror jag. Det finns fina trädgårdar, det finns massa nagelsalonger och massa inredning. Och det är jättemycket som är trivsamt. Häng där en del. Men stanna inte, för du ska med färjan. Stanna inte och bygg bo i självuppfyllelsen. Och nu mina vänner, kommer det som om någon skulle hugga det ur sitt sammanhang, så är jag en sektledare. Är ni beredda? Den gröna skylten på den här sidan. Vet ni vad det står på den? Det står för sakelse. Jag tror att en av de saker som vi har förlorat mer än någonting annat i vår moderna tid är behovet av att gå ifrån oss själva. Jag tror att en av de största lögner vi har gett till unga människor, en av mina största passioner är att prata om 90-talister. Jag har en slags hatkärlek till 90-talisterna. Jag tror att en av de största lögner vi har gett vidare till dem är att vi har sagt, fråga alltid what's in it for me. För tänk om det inte finns något i det för dig. Tänk om det du gör är för något högre gott. Eller för något annat. Eller för att världen ska bli en bättre plats. Tänk om det inte finns något specifikt för dig i varje steg du tar i ditt liv. Utan du har ett uppdrag som är större än din egen lilla livskarusell. Och även kyrkan har gått bet här så många gånger. Vi använder oss av en retorik där vi hela tiden vill berätta att om du bara lever som Bibeln lär, då får du det här. Om du bara ger dina pengar här, då kommer du få möjligheten att åka iväg och göra det här. Eller om du bara gör så här så blir du välsignad här. Eller i våra relationer så säger vi så här, om du bara väntar med sex så blir det så mycket bättre sen. Hela tiden har vi en retorik av vad finns i det för dig? Nu ska jag testa något revolutionerande på er. Är ni med? Sätt er upp i stolarna lite grann, för här, nu krävs det att ni är koncentrerade. Det kan vara så att ni liksom skakar lite på er så här, känner att ni är med. Är ni vakna?
Ja, för det här kan vara det mest kontroversiella tanke som ni kommer få med er på väldigt, väldigt, väldigt länge. Någon som är inte beredd, så räcker pannan. Alla är beredda. Tänk om Gud är god. Tänk om Gud vill det som är bäst för oss. Jag tar det igen, för det är inte säkert att alla var med. Tänk om Gud är god. Tänk om Gud vill det som är allra bäst för oss. I fjärde Mosebok så har israelerna varit ute och vandrat i öknen ganska länge. Och de är sura. De är på jättedåligt humör. Det är en väldigt rolig berättelse att läsa faktiskt. Man liksom hör hur arga de är. De är arga på Mose. Det har börjat regna manna från himlen. Många av er känner igen den här berättelsen. Och israelerna är trötta på manna. Förut var de hungriga, då fick de manna. Nu får de bara manna hela tiden. De är supertrötta på manna. Så nu vill de ha kött. Och Mose börjar tycka att folket är gnälligt. Han tycker att de gnäller så mycket. Så han går till Gud. Och jag kan liksom se Mose framför mig. Han går in i tältet och ska prata med Gud. Och så säger han så här. Ser ni den här mannen som står och är sur framför er? Och så börjar Mose börja klaga. Så klagar han så här. Varför handlar du så illa mot din tjänare? Varför har jag råkat i onåd? Varför har du gett mig hela det här folket att bära? Är det jag som är deras mor? Är det jag som har fött dem? Du säger att jag ska bära dem i min famn som om jag vore amma åt ett dibarn ända fram till det land som du med ed har lovat deras fäder. Han är arg. Var ska jag få kött till detta folk som ligger över mig med sitt klagande och sitt ständiga? Ge oss kött att äta. Ensam orkar inte med detta folk. Det är en för tung börda för mig. Om du ska behandla mig så här, döda mig då hellre. Visa mig den nåden så jag slipper allt det onda du gör mig. Mose är less. Han har vandrat i en öken med folk som äter manna och vill ha kött. Han är arg på Gud. Och så dividerar Gud och Mose lite tillbaka, fram och tillbaka. Och till slut så står det så här. Herren svarade Moses. Är Herrens arm inte stark nog? Du ska strax få se om mina ord besannas eller ej. Gud lovar Mose kött till folket. Mose säger, det går väl inte, det fattar du väl. Och Gud säger, är Guds arm inte stark nog? Och någonstans behöver du och jag bestämma oss för, tänker vi att Gud inte kan? Eller att Gud inte vill? Eller tänker vi att Gud är den han säger sig vara? För om Gud är den han säger sig vara, tänk om han har en bättre plan för ditt liv än den du har själv. Tänk om Guds bud i den här boken inte är till för att någon församling någonstans ska kunna manipulera in dig i regler. Eller för att du ska känna dig präktig och duktig. Eller för att du ska göra rätt och någon annan ska checka av när du misslyckas. Tänk om de uppmaningar och bud och regler som finns i den här boken finns här för att Gud är god och vill det bästa för dig. Tänk om det är så att det finns tusentals ord om försakelse, om att följa Guds väg, om att ge upp sig själv i den här boken, därför att Gud vet bättre än oss. Därför att det finns en plan för ditt liv som faktiskt är vid färjan och inte vid självuppfyllelsens fester. Jag tror att en av de största utmaningarna för oss som kyrka, inte minst i det här väldigt, väldigt sekulariserade landet, är att inte låta sekulariseringen ta sig in genom våra dörrar och berätta för oss att självuppfyllelsen är viktigare än försakelsen. Tänk om vi ska sluta fråga oss, what's in it for me? Och börja fråga oss, what's in it for the kingdom of God? Hur kan det sätt jag lever mitt liv på få förändring in i evigheten?
Hur kan jag fästa blicken på färgen? Vågar du det? Vågar jag det? Vågar jag ge upp mitt nybyggda hus med sin icke-befintliga trädgård? Kanske inte rent fysiskt och praktiskt, men i vad som får ta min tid och min kraft för att ägna den åt någonting större. Och tänk om jag skulle upptäcka att belöningen när jag gör det är en helt annan och på en helt annan nivå än vad självuppfyllelsen någonsin kan ge mig. Vad skulle det göra med oss, med våra liv, med våra församlingar och med vårt land? Granne här med självuppfyllelsen ligger en liten by som jag besöker ibland. Den heter Jämförelsen. Har ni hängt där någon gång? Jämförelsen är den här platsen när man börjar positionera sig mot andra människor. När man har sina dåliga dagar så börjar man jämföra sitt eget sämsta med andras bästa. Det är då man surfar på Instagram så mycket det går. Och sina bra dagar då jämför man sitt eget bästa med andras sämsta. Och så finns man i en ständig polarisering gentemot andra människor. Och de här positioneringarna, de hindrar oss från att lyfta varandra och ge varandra den plats vi har i byggandet av Guds rike. När vi börjar misstro varandras intentioner. När vi börjar tro att du gör så här bara för att du vill ha den här positionen. Eller nu sa han så bara för att han tror att han ska få ha det så där sen. Det är farligt. Vi måste sluta jämföra oss. Vet ni att det finns en 90-talistmamma i Bibeln? Nu ger jag mig på 90-talistföräldrarna igen, det ska man inte göra. Det sägs, forskningen säger att klassiska föräldrar till 90-talister, de ringer läraren när det går dåligt för barnet i skolan. Istället för att gå till barnet och säga, okej, hur ska vi lösa det här, hur kan du göra bättre, så ringer man läraren och så säger man så här, du måste ge min son ett bättre betyg. Det här är inget nytt påfund. Läs Matteus evangeliet 20 kapitel. Där går Jakob och Johannes mamma till Jesus och försöker se till att hennes söner ska sitta på höger och vänster sida om Jesus i himlen. Alltså, jag försöker se det här framför mig, hur det gick till. Liksom, gled dem fram lite grann. Den här killen som mina söner följer. Du, har en idé. Hur gjorde du liksom? Jag tänker så här, vad behöver du? Kan jag... Hon försöker skapa sig en plats åt sina söner närmast Jesus i himlen. Och vad säger Jesus? 26 versen. Den som vill vara stor bland er ska vara de andra tjänare. Den som vill vara stor bland er ska vara de andra tjänare. Livet med Jesus är som roligast när vi ser på varandra med Guds ögon. Vad ser du dem som, om du vågar titta på dina medmänniskor med Jesu egen blick. Vad ser du hos dina medmänniskor? Inte för det att jämföra dig med, men för det att lyfta upp så att ni tillsammans kan få betyda någonting för Guds rike. Lämna jämförelsen och ge dig istället ut i genuin uppmuntran. Och jag talar inte om den typ av uppmuntran där vi berättar för varandra att vi har fina kläder. Ganska ofta uppmuntran är ett av de där ämnena som jag ständigt återkommer till. Och ganska så ofta så blir jag lite så här raljerad av människor runt omkring mig. Ja, Josefin, du är också bra. Varför måste du uppmuntra folk så mycket? De blir ju dryga, fattar du inte det? Nej, jag fattar inte det, jag är dum. Jag tror vi behöver uppmuntra varandra mer. Jag tror att man kan dö av för mycket bekräftelse. Av för mycket liksom ständiga gillanden eller jakten efter det där lyckade. Men ingen har dött av för mycket uppmuntran. Men vi behöver bara uppmuntra varandra på ett djupt bibliskt sätt. Jag älskar att läsa inledningarna på de brev som Paulus har skrivit till församlingarna i Nya Testamentet. Bland annat så brukar jag återkomma till Thessalonikerbrevet. Det här är uppmuntran på riktigt. Gud älskar er bröder och vi vet att han har utvalt er.
Vårt evangelium kommer inte till er bara som ord utan också med kraft och helig ande i fullt mått. Ni vet ju vad vi förmådde att göra bland er för er skull. Och när ni hade tagit emot ordet följde ni vårt exempel. Och därmed Herrens eget under många lidanden med den glädje som den heliga anden ger. Så har ni också blivit ett föredöme för alla troende i Makedonien och Akaja. Ni har fått Herrens ord att höras. Och inte bara i Makedonien och Akaja. Överallt har man hört talas om er tro på Gud. Och vi behöver inte säga någonting. Det här är djup uppmuntran. Paulus inleder nästan varje brev han skriver med att säga, det här ser jag hos er. Det här gör ni. Det här förändrar ni runt omkring er. Vad händer om vi slutar jämföra oss och ständigt istället börja uppmuntra varandra och få varandra att växa? Vilka människor ska du få växa omkring dig just nu? Min sista stad för idag är den riktiga storstaden på väg mot Fredrikshamn. Det är staden som heter Rädsla. Någon av er som har besökt den? Ibland tänker jag så här, att det enda den onda makten behöver göra i den här världen är att göra oss rädda. För då är allting löst. Diabolos, som är djävulen på grekiska, kan tolkas som att dra isär. Det enda de onda makterna behöver göra är att dra isär oss. Och inget drar isär oss som rädsla. Det drar isär länder och hela kulturer. Och det drar isär grannar när man är rädd för jämförelsen. Vad händer om de lyckas med det här och inte jag? Vad händer om de ser vem jag egentligen är? Rädslan drar isär oss. Rädslan gör oss djupt egoistiska. Och rädslan paralyserar oss. Och vi måste åka därifrån fort. Jag tänkte dela en liten berättelse med er. Och jag tvekade en stund innan jag bestämde mig för att dela den. För att jag vet att du kan sitta här inne som har en liknande berättelse, men de har slutat på ett annorlunda sätt. Och om den har slutat annorlunda för dig så sörjer jag tillsammans med dig. Men när våran son skulle födas så var han en segrackare. Jag tror att han har samma lättje gen som jag har i mig. Han låg rätt i min mage så länge så att när han väl kom ut så hade han hål i huvudet efter mitt bäckenben. Så länge låg han still och funderade på hur han skulle ta sig ut. Och efter ett tag så sa vården så här, nej men nu måste vi få ut honom, så här kan vi inte hålla på. Nu sätter vi igång det här så vi får ut den här killen härifrån. Och vi åkte in till förlossningen och de satte igång mig med alla sätt man nu gör det på. Och ingenting hände, och ingenting hände, och ingenting hände. Och efter 12 timmar så förlorade de pulsen på honom. De hittar ingen puls. Och insåg att nu är det riktigt, riktigt illa. Och de här, alla familjer, tänker jag, har minutrar och berättelser som man kommer berätta generationer för sina barnbarn. Och de här 7 minuterna är sådana minuter för oss. Från det att vår barnmorska kastade sig på knappen till det att min man hade vår son i sin famn i 7 minuter. Jag har läst den här journalen så många gånger så jag kan den utan till. Och de tar, jag har några korta minnesbilder från den här situationen. De tar tag i mig, kastar ner mig i en säng och jag är fullkomligt paralyserad. Jag minns hur de liksom bänder i min kropp och den är så här. Drar in mig i en operationssal och det sista jag minns är hur de bänder Johan från min säng och drar in mig i ett operationsrum. Och Johan sa efteråt, jag tror inte han minns det här för han har världens sämsta minne. Men efteråt så sa han så här. Jag bad så högt jag vågade och ingen av mina böner slutade om en önskan om fred på jorden. Jag tror han är förlåten. Men rädslan är djupt egoistisk. När vi är som allra räddast, då är vi också djupt egoistiska. Och det var helt rätt av honom att vara det i den situationen förstås. Men det är inte en stad vi ska bo i. Vi ska inte bo i den rädslan. Och själv har jag aldrig någonsin känt mig så fullkomligt paralyserad av skräck. Och tanken på att jag skulle finnas kvar i den känslan längre än de 7 minuterna jag faktiskt var där är förödande. Rädslan paralyserar och gör oss egoistiska. Ta dig ifrån den staden om du befinner dig i den. Ta dig därifrån så fort du kan, för min vän, du ska till färjan. Skylten som får oss att passera
rädslans stad på väg mot färjan heter frid. Gud själv erbjuder oss en frid som övergår allt förstånd. Han påminner oss om det flera gånger i evangelierna. En frid som övergår allt vårt förstånd. Jag minns när jag vaknade upp på uppvaket efter att min son var född. Så kände jag den djupaste känsla av frid i bröstet. Och då trodde jag ändå att allt hade gått åt skogen. Men någonstans så har jag aldrig känt mig så buren som jag gjorde just där. Efter de räddaste minuterna i mitt liv. Och Gud har skickat med mig en bild från den här situationen. Som har burit mig när annan rädsla har drabbat mig sedan dess. Precis innan jag sövdes ner inför den här operationen så brottades två olika sidor av mig i huvudet. Den ena var en väldigt rationell sida. Den där sidan som säger så här, gör vad ni vill med mig. Strunta i mig, förklara ingenting för mig. Gör bara det ni ska få det här löst. Den andra sidan var en sida som var ett avsnitt av Grey's Anatomy. Jag vet inte om någon av er sett någon sjukhusserie. Men där allting är så dramatiskt så att man liksom bara vill skrika ut sin dramatik. Och den där sidan vann ganska ofta, tror jag. Så jag tar tag i min handen på min barnmorska som står där. Och så tittar jag henne i ögonen. Och så skriker jag ut namnet på min son. Vi visste att det var en pojke och vi hade kallat honom vid namn ganska länge. När jag vaknar i det här uppvaket så säger kvinnorna som står vid min säng, Nils är på väg hit. Nils kommer strax. Någonstans efter vägen så hade min barnmorska från paniket i förlossningsrummet berättat för sköterskorna på uppvaket vad min son hette. Hon kallade honom vid namn. Och så fort de sa, Nils kommer hit Josefin, så visste jag att allt var lugnt. Och den där bilden har återkommit till mig ibland om en Gud som kallar oss vid namn. Långt innan vi var födda så kallade han oss vid namn. Och jag har fått uppleva hur det är första gången någon tar det namnet i sin mun och säger att allting är gott. Vi är kallade vid namn av den högste själv. Ta dig bort ifrån rädslan och in i den frid som övergår allt förstånd. Vänner, vi ska med färgen. Vi kan stanna vid alla möjliga små städer och ta en fika. Äta lite gott. Titta på souvenirer om vi vill. Men vi ska med färgen. Och du får inte låta lättjan eller självuppfyllelsen eller jämförelsen eller rädslan få dig att missa färgen. För du är erbjuden att få rutiner i ditt liv. Att försaka det som faktiskt ändå inte gott för dig. Att uppmuntra människor runt omkring dig. Och att få den frid som övergår allt mänskligt förstånd. Så du tar dig till färjan. För det är dit vi ska. Jag vet att jag behöver lyfta blicken. Jag vet att jag behöver ställa in siktet på dit jag ska. För annars sitter jag och smågnabbas med hela min värld. Och var nästa lilla stad är någonstans. Vill du lyfta blicken tillsammans med mig? Vill du lyfta blicken och se på Jesus själv och på den kallelse du har över ditt liv? Vill du strunta i allt det där småaktiga efter vägen och istället ta dig till det liv som Gud själv kallar dig till? Vi har ett äventyr som vi får stå mitt i. Låt oss inte missa det. För att vi blir upptagna av små saker efter vägen. Låt oss be tillsammans. Kristus Jesus. Du som var, du som är och som ska komma. Du som kallade oss vid namn långt innan vi var födda. Du som har utstakat en väg för oss och som går troget bredvid oss och framför oss. I allt det vi står i och på väg mot här. Kristus, jag ber dig om hjälp att lyfta blicken. Jag ber dig om hjälp att lägga undan det som inte är gott för oss i våra liv.
Jag ber dig om hjälp att förstå vad vi behöver försöka för att få något mycket större. Jag ber dig om hjälp att våga lämna sandlådan när du har havet runt hörnet, Herre. Jag ber dig om hjälp att släppa rädslan för din frid. Jag ber dig om hjälp att se gott hos andra människor, Herre, så att vi kan växa tillsammans. Helige Ande, ge oss de verktyg och redskap vi behöver för att ta oss till färgen, Herre. Kristus Jesus, hjälp oss att ta oss raka vägen mot din famn, Herre. Hjälp oss att höja blicken. Hjälp oss att förstå vem du är i våra liv, så att vi kan lägga annat åt sidan som inte är viktigt. Hjälp oss att se vad vi kan få uträtta om vi tar varandra i handen, uppmuntrar varandra och går din väg framåt, Jesus. Och jag ber dig för var och en i det här rummet just nu. Kristus Jesus, jag ber att var och en här inne ska känna sig berörd av dig själv. På precis det sätt som var och en av oss behöver. Jag ber dig att vi ska få hjälp att se att din väg alltid är den goda vägen. Jag ber dig om hjälp att se att du är god. Det finns inga baktankar i din kärlek. Det finns ingen manipulation i din kärlek. Det finns bara kärlek i din kärlek, Herre. Hjälp oss, Herre, att överlämna oss själva till dig. Hjälp oss att gå din väg, att följa de bud som du har gett oss. Hjälp oss att våga stå upp för gemenskapen, för sanningen och försakelsen i ett land så drivet av ensamhet och sekulariseringar. Kristus, tack för att vi får lägga våra liv i dina händer. Omslut oss med din nåd. Ge oss av din sanning. Och påminn oss om den frid som övergår allt förstånd. I ditt heliga namn.